Hej, vi befinner oss på KFUM-huset i Eskilstuna och idag kommer vi ta emot några praktikanter som kommer från Thomas gymnasiet i Strängnäs. Vad heter ni? Jag heter Freja Bergström. Jag heter Alexander Karlsson. Jag heter Elin Donér. Alex kommer inte från Strängnäs, men han kommer att praktisera hos oss också. Hur känns det? Är det första gången ni blir intervjuat på radio? Ja, för mig är det första gången. Ja, det är första gången för mig med. Ja, samma här. Är ni nervösa eller? Nej, inte så farligt. Vad kommer ni prata om? Vi kommer prata om media. Ja, media. Varför vi valde just den här karriären. Ja. Brukar ni lyssna på radio? Jag lyssnar ofta på radio. Jag byter mellan olika stationer och lyssnar på det som jag tycker verkar intressant. Varför är det viktigt med media? Ja, för att man får reda på saker. Man lär sig mycket om omvärlden och ja. Här har vi Ragnar Smittberg, Freja Bergström, Anna-Maria Lindqvist, Alexander Karlsson och Elin Donér. Så igår tar vi emot några praktikanter från Thomas gymnasien och det är jätteroligt att ha dem här hos oss i studion. Vi kommer att ta del av deras drömmar, förväntningar och tilltro till vår verksamhet. Ja, vi ska berätta för våra lyssnare att Radio Eskilstuna och TV Eskilstuna under många år har tagit emot praktikanter av olika slag. Vi har haft många skolpraktikanter under årens lopp. Vi har också haft praktikanter från Arbetsförmedlingen. Och vi har väl upptäckt att detta har betytt mycket för de ungdomar som har varit här. Just detta att till exempel nu i radio får sända live. Det är liksom, det är inte bara, man sitter inte bara på skolan och spelar in någonting som man sen övriga kompisarna får lyssna till. Utan nu är det faktiskt väldigt många människor som kan lyssna. Och det är roligt att ha er här. Ja. Vi kan väl börja, alltså, vi pratade innan att det är första gången du är i en studio, men det är inte så farligt som man trodde, eller? Nej, det är ganska lugnt. Kan inte du berätta lite kort om dig själv? Vem är du? Var kommer du ifrån? Och, ja, så lyssnar du för liksom ha lite koll på vem du är. Jag heter Freja Bergström och är 17 år. Jag går som sagt medieprogrammet på Thomas gymnasiet. Och jag kommer från Åkerstyckebruk. Okej, och du heter... Alexander Karlsson. Jag går inte på Thomas gymnasiet. Jag gick på IT-programmet på Reka gymnasiet och jag tog studenten 2010. Så han är lite vuxen här. Tjejen är 17 och han är... Jag är 20. Okej. Okay. Jag heter Elin Donér och jag är 18 år. Jag går på Thomas gymnasiet också. Och jag går också medialinjen då. Vi har alltså tre stycken ungdomar som är intresserade av media här. Och då blir det naturligtvis den intressanta frågan... Räknar ni med att ni liksom ska få ett jobb inom media? Vad ska ni bli när ni blir stora? Ja, alltså jag tror att det är väldigt svårt att bli någonting. Alltså, men som jag skulle vilja till exempel bli typ TV-hallå eller barnprogramledare. Men jag tror att vägen dit är väldigt lång. Ge inte upp än. Du har inte ens varit. Det är jätteroligt och spännande. Det ser jag som en liten gammal räv i mig. Alexander då? Stor. Jag är väldigt stor just nu. Men när jag var 12 år eller så där ville jag bli fotbollsspelare. Men den gick ju inte så jättebra. Men efter IT jag inte precis platsade in på min profil så, vet du det, så valde jag istället att försöka bli någonting inom TV eller film. Mm. Nu står jag här och har praktikant på TV Eskilstuna och kunde inte bli gladare. Och Elin? Ja, jag har ju fått lyxen att jag fick lära mig redigeringsprogram och sånt där när jag var liten, typ 8 år. Det var inte många som fick lära sig det när de var 8 liksom. Så när jag fick veta att det fanns en linje där man faktiskt kunde jobba med redigering och film och jag bara, finns det ett sånt program? Yes, hur kan jag göra någonting jag gillar liksom? Mm. Så det var jätteroligt så. Ni vet antagligen att det här med många ungdomar är intresserade av media, men det är ganska svårt att få jobb inom media. Mm. Hur ser ni på den problematiken? Det ska bli världsbäst kanske. Ja, jag vet inte.
Alltså media innefattar alltså ganska mycket. Vissa går via media för att de tittar på film hemma. Mm. Andra tycker det är jätteroligt att följa det här sociala medier på YouTube. Det är intressant, men på vilket sätt kan man locka ungdomar? Alltså media är jättestor, det är massa kreativa saker man kan göra och det förändrar ju hela tiden. Varför var just dig media, Linnea? Alltså? Som sagt, jag har alltid varit intresserad av film. Sen jag var liten kollade mycket på Bond-filmerna. Bra start. Ja, exakt. Bond. Fick en poäng där. Vet du det? Så då tänkte jag liksom efter allt var intresserad. Liksom, varför inte försöka? Mm. Alltså, det finns ju liksom, alltså, du måste ha drömmar. Och jag tycker att det är liksom fel för folk att inte liksom, fast det är svårt att få ett jobb inom den branschen, så är det fortfarande liksom försök och testa, liksom ta dig dit. Jag som sagt, jag har ingen träning alls inom kamera och sånt där, men nu under ett år så har jag lärt mig jättemycket och ja. Det kan jag konstatera, den här ungdomarna har fått skicka sina CV till mig och lite introduktionsfilmer de har gjort. Jag tycker att de är väldigt duktiga för att man var ju någonstans och ni har verkligen så här kreativitet som kanske vissa ungdomar här och de vet inte riktigt hur de ska kanalisera. Berätta lite kort, du har gjort en film om animeringen. Ja, jag är ju väldigt intresserad av Japan och språket och kulturen och allt sånt där. Men jag kollar också på deras tecknade tv-serier som är väldigt stort där, som kallas för anime. Mm. Och då hittar jag på YouTube att flera folk, alltså massa människor i hela världen, de redigerar musikvideos till anime. Då. Så de tar massa olika klipp och redigerar i takten till musiken och med massa effekter och sånt där. Och då var jag inspirerad. Det var det som fick mig att börja vilja redigera ännu mera. Så jag redigerar med det. Det är intressant det du säger, därför att å ena sidan så är det svårt att få jobb, men å andra sidan så utvecklas den här branschen otroligt snabbt då. Mm. Och det innebär också att det kommer upp nya affärsmöjligheter, nya jobbmöjligheter, och då är det väl lite grann som Emil säger, det är just den här personliga kreativiteten, det är där det gäller att hitta liksom, mm. jag kan vara intresserad av någonting och titta här, det kan platsa in va? Och det är lite så vi försöker jobba här i Eskilstuna nu när vi pratar om öppna kanaler med både radio och tv och webb. Därför detta flyter ihop och det här i den här smältdeglen så det kan dyka upp nya saker. Freja vill stå framför kameran. Hon kanske blir modell. Jag vet inte. Nej, men jag tycker om att synas på det sättet och få kontakt med människor. Och, ja, men jag tycker om det. Jag tycker du ska fortsätta med det. Vi hörde din röst igår på radio. Vi fick testa din röst och det är ganska bra. Mm. Jag måste lyssna den mer idag. Mm. Var kommer du ifrån, Elin? Alltså, du bor i Sverige. Du har olika kulturer. Berätta lite kort. Vad jag är svensk då, men min mamma kommer från USA och min pappa är från Sverige. Så jag är halvt svensk och halvt amerikan då. Men min mamma har ju släkt i Mexiko också, så jag är svensk, amerikan, delvis mexikan. Och så fick jag reda på här om för några år sedan att jag har indianblod i mig också. Så mexikan, indian, svensk och amerikansk. Så. Det här är ganska, det är intressant. Alexander berättade för oss att han hade ett filippinskt bakgrund också. Ja, ja, min mamma är från Filippinerna, pappa är från Värmland. Så att dock ser jag mig mer som en svensk eftersom att jag är uppväxt här. Jag kan inte ett enda ord på filippinska, så förlåt mamma. Men det här, ja. Och Freja är? Ja, jag är helt svensk. Helt. Okay. Men jag är lite avundsjuk på Elin som har så mycket och... Ja, men som du berättade med julafton. Ja. Ja, just det. Men detta är intressant, liksom, för den här smältdeglen, kommer tillbaka till den här mångfalden, det är ju där det skapas nya saker. Va? Och kulturer som möts och där kan uppstå nya saker. Det där tycker jag är jättespännande. Alltså det som är intressant då, och verkligen, jag blir nyfiken, är att du har olika kulturer, men då gillar du japansk. Alltså, har du varit där någon gång? Nej, jag ska ju åka dit efter studenten. Det var min studentpresent som jag har fått tillovat då, alltså att vi ska åka till Japan när jag tagit studenten. Mm. Så jag är ju inte bara intresserad av liksom en sak med Japan, jag är intresserad av allting som de har att erbjuda där. Mm. Så det var jätteintressant, jag var ju så ledsen när den där stora... Man kanske kan väl vara med språket. Katastrofen hände, ja, jag var så himla ledsen. Jag såg det på nyheterna hela morgonen. Du kan ju lite japanska också. Ja, jag själv lär lite grann. Jag är inte proffs eller något sånt där, men det är kul att lära sig på egen hand också. Får man höra media bara på japanska? Hur ser man media? Nej, gud, det vet inte jag. Vi vill avsluta den här korta intervjun med dem med någon tydlig budskap till våra lyssnare. Vi kan väl börja med dig, Alex? Ja, ge aldrig upp.
Jag gick inte ens på gymnasiet, så att jag hade inte tillgång till såna här grejer. Så jag är självlärd helt. Det finns, som sagt, det finns allting på internet. Så liksom, om du har en dröm liksom, att kunna göra någonting i en tv eller film, försök. Alltså det, vet du, det finns, det kan ju inte sluta dåligt. Kanske liksom, ta lite tid av ditt liv, men liksom, det är ju värt ett försök. Liksom. Mm. Ja, om du är en kreativ person så tycker jag verkligen att man ska... Alltså visa det inom media, för att du får vara både skådespelare och kanske, ja, men prata. Och, ja, men som sagt, man får inte ge upp, och ja, men använd våra sociala medier, alltså Facebook, YouTube, vad som helst. Mm. Blogg, alltså man får, ja, på det sättet får man kontakt, tror jag. Tänk på alla dessa dolda talanger som ställer upp för idag. De blir ju stjärnor direkt, bara för att de vågar det. Mm, Elin? Det som jag skulle vilja säga till er, det är att gör på ditt sätt. Det ska vara ditt eget som du skickar ut. Det ska inte vara någon annan sätt. Det ska inte vara på ett specifikt sätt. Det ska vara på ditt sätt, din kreativitet. Och du ska ha kul med det du gör. Du ska ju inte tycka att det är tråkigt om du håller på med någonting som du verkligen älskar. Tack så mycket. Och vi säger till alla dessa ungdomar som lyssnar just nu att ni är så välkomna till Radio TV Eskilstuna och testa. Det är jätteroligt. Tack så mycket. Och jag tackar er för att ni ville vara med och önskar lycka till med allting.